Hej, nu börjar vi närma oss presenttider. Det är verkligen den tiden på året nu då man... maj månad är många som fyller år och det är sommaren är på gång. Och det är verkligen perfekt tillfälle att köpa något fint och ge bort. Varför inte då en härlig bok? Jag har ju några favoriter här. Det här kan man väl då kalla lite för så kallad coffee table böcker då, som jag tänkte börja med visa här. Och jag måste ju bara dra ett citat här från Kramer från Seinfeld när han har en idé om att han ska ge ut en coffee table bok om coffee tables, alltså för kända personers coffee tables. Och grejen med den boken är också att man kan ju fälla ut den så att man kan ha den som en soffbord. Och den finns faktiskt också på nätet, man kan se att det finns ett omslag till den och allting. Men det här är då inte böcker som man kan fälla ut, men de är väldigt fina att titta i. Det här då, Accidentally Wes Anderson, är ju då en bok som är inspirerad av den underbara filmaren Wes Andersons olika miljöer. Så den här Wally Kowal, han har då åkt runt, ja, jorden runt helt enkelt, och hittat platser, byggnader, ställen då som skulle kunna platsa i en av Wes Andersons filmer helt enkelt. Så det här är ju en helt fantastisk bok som för alla som älskar Wes Anderson men även gillar fina bilderböcker. Om man gillar liksom olika resemiljöer, design, arkitektur. Det liksom passar för väldigt många. En väldigt fin bok. Någonting annat som är lite mer udda kanske, men som också är en väldigt fin presentbok. Do You Believe in Swedish Sin? Swedish Exportation Film Posters 1951-1984 av Richard Granfors. Det är utgiven av ett litet förlag som egentligen sysslar med, de ger ut liksom lite udda filmer från olika delar av världen, obskyra klassiker och sånt där. Men det här är alltså om svenska filmaffischer under den här perioden, 51-84. Och framförallt är det ju då, det är lite så här... ja, ganska mycket lättklätt eller lite så här erotik, men mycket 60-tal, 70-tal då när den svenska synden var stort utomlands. Men det är även lite filmer av det är Arne Mattsson och det är Mats Helge Olsson. Det är väldigt fina. Det här är från hans privata samling. Bland annat ser det då när Kristina Lindberg, som ju då gjorde en film som heter Thriller, som var en av inspirationskällorna till Tarantino när han gjorde Kill Bill. Och den är en sån här riktig kultklassiker. Så det här tycker jag är en riktigt maffig bok för alla som är... ja, filmintresserade men också som gillar liksom grafisk design och lite bara ha någonting fint att titta i helt enkelt. Det är otroligt coola affischer. Ja. Sen här har vi någon som heter Kaffeologi som är en jättefin bok för alla som är alltså älskar kaffe, och det är vi ganska många som gör här i landet. Den här liksom tar upp allting egentligen om kaffe. Så att även om man är, oavsett hur mycket man vet, eller lite man vet, så är det, finns det någonting intressant i den här. Det är i och för sig inte några bilder i, men det är ju, den är riktigt så här, det har en djupdykning i kaffets alla möjliga liksom, sidor. Och det här är en omistlig bok för alla kaffeälskare. Det kommer ju väldigt mycket böcker om trädgårdar och att odla sin trädgård och
pyssla. Det här är bara en av dem. Men det här är en av de mest kända profilerna, Hannu Sarenström. Det nya trädgårdslandet. Det är framförallt grönsaksodling då som han tar upp i den här boken. Och det är, ja, han är ju riktigt insatt i det här, så det är verkligen en jättefin bok för alla som vill odla oavsett var man bor och sådär. Så den tror jag kan bli en hit. Sen är det lite barnböcker här som är, kan också vara jättekul att ge bort. Vi har den här som är då årets Almapristagare. Jean-Claude Mourlevat, fransman. Den här Jefferson, den kommer på svenska i slutet på maj tror jag var. Så just nu finns den bara på franska och vi kommer få in på engelska också. Men det här är med, alltså en berättelse, lite thrilleraktigt faktiskt, för 9-12. Och vi har redan haft väldigt många förfrågningar på, det blir alltid så med alla andra pristagaren att det blir väldigt mycket förfrågningar. Så den här kommer så sagt på svenska och det kommer komma fler titlar längre fram. Ytterligare en väldigt, alltså mina kollegor som har hand om barn- och ungdomsböcker, de pratar mycket om den här Nattkorpen, Johan Rundberg. En historisk äventyrsroman, historisk deckare, utan att liksom, inget övernaturligt eller sådär, utan en historisk deckare i Stockholm och det kommer komma fler delar. Lite så här, lite Sherlock Holmes-vibbar får man av den här. Nattkorpen. Och det här är också en väldigt fin presentbok, helt nytt, om Petsson och Findus. På äventyr med Petsson och Findus. Det är fem klassiska historier som är samlade i den här. Men det är också lite tidigare outgivet material, lite så här bakgrundsberättelser om ja, Petssons fru och så vidare. Det är också en underbar bok att ge bort om man ska på middag med småbarnsföräldrar eller man vill hitta på något att ge bort till någon som fyller år i en barnfamilj. Perfekt för högläsning och ja, Petsson och Findus är en av de mest älskade karaktärerna som vi har. Sen då Johanna Westman är ju apropå älskade trepersonligheter. En av dem som hållit på längst med kokböcker för barn. Det här är en alldeles ny bok som heter Jag fixar middagen, 52 recept för unga kockar. Hon har samlat sina favoritrecept i den här boken. Och det är väldigt så här pedagogiskt för hur barn ska kunna då bjuda sina föräldrar på mat helt enkelt. Och det är väldigt, personligen tycker jag att man blir väldigt sugen på mycket av det här. Det är väldigt fina bilder och väldigt bra pedagogiska recept. Så det här, Johanna Westman är verkligen en garant för att det är bra och att det är kvalitet. Och som sagt, hon har ju lång erfarenhet av att göra kokböcker för barn och unga. Slutligen, fotbolls-EM stundar ju här nu då. Och Euro 2020 står ju här, men det blev ju inget EM då förra året. Uppdaterad 2021 och nu kommer det till slut att bli ett EM då i sommar. Förhoppningsvis också då med publik. Det här är en bok för alla som vill liksom, känna sig förberedda till sommarens fotbollsfest med alla lagen och lite statistik. Så det här är också en perfekt present till alla både barn och vuxna egentligen som älskar fotboll och ser fram emot det här fotbolls-EM.
Ja, så det är ganska färsk. Vi fick den bara häromdagen, så den är så uppdaterad som igår. Jättefin presentbok också då. Ja, det var det jag hade. Tack.